Okej, välkommen till vlogg nummer 2. I den här så kommer det vara typ skitmycket parkour. Just nu så är jag besökare en grupp. Där är gruppen. Och där är Viktor. Åh! Nej! Ja, har det filmat. Äntligen hemma. Vet ni vad? I förra vloggen så sa jag att jag kanske ska börja jobba på ett nytt ställe. Och det har jag gjort. Det är någon slags provanställning. I alla fall den här terminen. Och det innebär att jag kommer gå runt i massa skolor i Linköping och Norrköping och lära ut parkour. Så här kommer några videoklipp på de olika ställen som jag har varit. Jag har varit i Fritunaskolan i Linköping, jag har varit i Kunskapsskolan och jag har varit i Tornhagsskolan. Ja. Kolla på de grejerna istället. Yeah.